Hello YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag är det lördag och det är dags för Hide and Seek. Vi spelar på en custom server med 60 personer och vi kör Hide and Seek i piratskeppet nere i Lazy Lagoon. Innan vi drar igång så vill jag att ni maxar tummen upp-knappen, prenumerera på kanalen och klicka på ringklockan så ni alltid får få notiser. Och snälla, vill ni stötta mig, skriv in TWITCHKEVZTER under Support the Creator så hjälper ni mig jättemycket. Nu drar vi igång videon. Alright, nu ska ni stå still. Stå still. Anonymous, tråkigt att ta på Anonymous mode, då ser man ju inte. Anonymous med. Man vill ju veta vem man dödar. Hybbe. Stå still. Hallå, kan du lägga av och springa runt, eller? Pecky, vad gör du? Du är sub. Tyson, det där är fake Tyson. Det är GG. OP-koffer, Nemo Kev. Slå inte sönder saker, är ni snälla alltså. Linda Crow. Karlsson. Oshjärnik, där var mina skott slut för folk lutar upp allting som finns. Tack. Vad gör du, Slattro? Fattar ni varför man inte kan alltså ofta spela med icke-subs? Typere. Alright, 46 pers kvar, kom igen. Louis och Eddes. Stå still. Nilla pilla silver. Andreas Ludvig Q. Bra spelat. Alright, 39 pers kvar. Kul att ni sköt er nästan i alla fall. Alla kan ju inte vara vid båtarna, eller? Rafty, Anonymous, bästa. Kom igen. Hur är man med? Vi ska se om vi spelar mer. Om folk sköter sig kanske. Det känns som att folk inte står still. Det är ju inte 37 pers kvar i båten. Det kan vi ju konstatera i alla fall. Milon Harren, Swedeyes. Oh, det där var lätt bästa. Bultis hade bästa gömstället so far alltså. Varför dog han inte? Den var sjuk. Get outplayed, Eddes. Alltså wow, är det så många kvar? Aj, vilka sjuka jämste! Var sitter i kanonerna? Det var det sjukaste! Ah, bananen! Nej, det var det sjukaste gömstället! Adam Sveaast. Ah, det där var det bästa. Du missade väl en kanon, eller? Jag vet inte. Secret Apa 5G. Jo, men det, där. tänkte. Åh, jag missar nästan dig. Vad gör du? Hallå? Kan du sluta förstöra eller? Men snälla, du slösar ju tiden när du håller på så här. Hallå? Banna han från streamen sen. Jag vet inte vem han är. Tråkigt att de inte kan lyssna. Slösa min tid alltså. All right, 23 pers kvar. De kan ju inte sitta i några kanoner nu. Har jag missat någon streamen? Jag tror. YouTube och streamen, har jag missat någon? Åh, kolla så de inte sitter under båten. Men de borde inte kunna det. Alltså, det är omöjligt. Ja, precis. Vi fick sola. Gaming tag. Double Maya. Mkan. Slasen dåsen. All right. Ja, men det kan ju helt omöjligt vara 15 pers kvar. Tage. Var kom den andra? Han dog direkt. Är det ingen mask kvar eller? Men va? 13 pers. YouTube och Twitch. Har ni sett någon på riktigt nu? Ja. Du missar precis. Nej, det tror jag inte på. Jo. Nej. Det är någon som håller på att springa runt. Jag råkar ramla ner för du slog sönder någonting. Så. Vem är det som springer runt? Hur fan ska jag hitta er om ni byter plats? Light Cobra, alltså fan, du måste sitta på samma plats alltså. Det är jättesvårt att spela annars. Det är ingen händer. Nämen! Har jag missat någon nu? Nu garvar ni. Det finns säkert mass. Du kanske ska gå till Specsavers. Jag tror det alltså. Jag borde gå till Specsavers. Jag vet inte var de sitter ju. Wow. Leamus, satt du där innan med? Det tror jag inte, va? Elva pers kvar. Är ni så sjuka på att gömma er? Snack skit. Har ni sett de här? Leon bytte plats. Ja, jag tänkte det alltså. Okej. Era jävla, ni är så duktiga på att gömma er. Bom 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 bom. Du har skjutit ner mig en gång. Så jag sitter fortfarande kvar där du sköt ner mig. Du får kolla på bollen också. Jag ska. Nej, jag ska nog hitta er. Där sitter någon. Haha, Johnny, precis när du skrev att du lever. Precis när du skrev att du lever. Du säger att du lever du med alltså. Har ni sett någon streamen? Allvarligt. Hey, what the... Racka max, vad är det för gömställe? All right. Du har ju fortfarande en master på. Är det det? Mm. Haha, jag sköt ner dig. League gamer. All right. Nämen. Det är ju inte sant. Oh. Tror du vi hittar dem? Jag tror vi hittar dem nu. Han sitter där borta fortfarande. Vad satt han ifall jag sköt ner? Det är till! Vad gör ni? Vänta, jag ska skjuta ner båten. Jag hinner skjuta ner båten. Jag manglar hela båten. Där är två och det finns fem till. Åh. Vänta, spring! Nej, stanna nu, stanna nu. Anonymous? Nej! Det är ju inte sant! Vad gör du? Där sitter utanför båten, din lille luring. Men du sköt ju ner mig då. Din lille luring sitter utanför båten. Var sitter ni andra då? Är det jävla fuskisar? Ja, det är klart jag inte hittar dem här. Nonne och Bulldo Killer. Det är bara 2 pers kvar. Är den där? Nej. Det är bara 2 pers kvar. Ni som är kvar, ni kan komma fram. Är de här så är jag helt förvånad. Du ser ju dem. Du ser ju han. Där. Wow. Där! Vad satt du? Jag steg sitter. Vad satt du? Du, stopp på blägg. Stopp i lagens namn. Det är till. Sultan vann inte för han satt öppet. Vem är det som vann? Vem är du som vann? YouTube! Kommentera kanon. Banankanon. Ja? Kommentera det. Banankanon. 60 pers hide and seek i Vikingaby. Vem är det som lever? Kan du kasta? Kan jag... Om du trycker på 9 eller 0 så när du väl har emote-menyn så kan du se. Ja, där. Du kan välja vilken sida du vill ha. Anonymous, vem är det som vann då? Kan du döda mig så vi ser vem... Skjut mig! Här! Skjut mig! Fort! Skjut i stormen. Eller nej, jag vet inte. Alltså, man får inte se vem det var! YouTube! Fan vad sjukt, fan vad gött att ingen... Fan vad gött att ingen streamsniper och pajade. Kommentera banankanon, gilla, dela, prenumerera, notiser. Och vill ni stötta mig extra, skriv jättegärna in mig i Support the Creator, TWITCHKEVZTER varannan vecka. Det hjälper mig svinmycket. Vi hörs i nästa video. Ha det gott! Hej! Bra att ni skötte det streamen på riktigt.